33 eller 3106. Så är det en summa pengar A, kronor halveras. Vilka av följande uttryck beskriver detta? Tänk på att en halv, det motsvarar 0,5, eller hur? Så om jag har A, en pengar, dividerar med 2. Och sen har jag A dividerar med 2 av A. Och sen har vi en halv A. Och sen har vi 2 dividerar med A. Sen har vi 0,5 A. Den här är jättelätt att se. Det här är en halv. Det här är också en halv. Ibland många elever räknar även den här som en halv. Nej, det där inte. Det är inte det heller. Men den här, det gör den. Så olika sätt att skriva, men de betyder samma sak.